Niju, löser pi ur formen k är lika med pi vi dividerar med t. Så lös ut pi i k är lika med pi multiplicerat med vi dividerat med t. Så vi vill ha bara pi ensam, det är den som de vill att vi ska göra. Så t behöver vi inte, så vi kan väl multiplicera båda led med t. Så k multiplicerar med t. Man brukar göra det till, ja, vad heter den? Alfabetisk ordning. Och det här är ett nu. Så har vi bara p multiplicerar med v. För att få bort v, så vi måste dividera båda led med v. Så att den här är 1 nu, så har vi p är lika med k multiplicerat med t dividerat med v.